Vad heter du? Du, jag heter Matilda Westlund. Vad kommer du sjunga? Jag tänkte faktiskt att jag skulle köra Stick iväg Jack del 2 av Movits. Jack han hade ju problem då, om inte nämnde något om hyresrätterna steg i pris och skatten blev enorm. Han hade nog försökt det mesta, men när kronofogden kom fick han pan sätta pianot och skrivmaskinen så det blev ingen mera sång. Hans fru hade redan för länge sedan fått nog. Det var egentligen hon som drog, även om det verkade tvärt emot. Hon fick med sig åtminstone hälften dit hon for, för att efter rättegången stod det klart att de saknade äktenskapsförord. Stick iväg Jack, kom aldrig hit igen. Nå mer. Stick iväg Jack, kom aldrig hit igen. Någon mer. Ja, nej, men jag känner med dig. Du är ju asskön tjej. Du har hela artistpaketet. Men jag känner att rösten inte riktigt håller. Här får du femman. Okej. Okay. Tack så hemskt mycket för idag. Verkligen. Tack själv. Lycka till. Hej då. Tack.